Erika, varsågod och rid. Carolina Järgenius, Televisken, Grisens Ryttarförening, välkommen in. Och start nummer 23 håller sig i träd. Föregående ryttare 0 fel, tiden 5, 26, 62. Och Tina Balen har efter 3 ryttare i mål totalt 9 fel. Cecilia Andersson, Carmina Berana VDH, Mellösa Rittklubb, välkommen in. Start nummer 24 håller sig beredd. Föregående ryttare 0 fel.